Så jag börjar på A. Och då är det ju Annika. Namnet på vår doktor. B. Bilar, stora som små, alla former är väldigt intressant. C står ju då för Kalle, som då inte är med oss utan är i Colombia och har det bra. D. Driva med folk, det är någonting du älskar. E. Erland, det är precis som Rolf och det är fornnordiska namn. Eller, ja, E för det. F. Finns blod. Det vet vi och det märks att du har. G. Gökuret kom till sist efter alla års taggande önskan. H står för humör och det är någonting vi närmaste och runt omkring grannar och sånt vet att du har. I. Jag säger alltid att det är insidan på människan som räknas, men det är inte alltid du håller med. Inte som första uttryck. Nej. Men jag håller med. J. Det är jobbigt när det inte går som du vill. Då blir det jobbigt. K. Katterna. Det är det första du frågar efter när du kommer hem och varit borta några dagar. L. Det är lastbilschaufför som det är till yrket. M. Musik. Det lyssnar du och jag gärna på. N. Negativ till detta väder som är just nu i denna ansträngning. O står för en sång hos store Gud som är din favorit. Eller psalm, vad ska jag säga. P. Det är pedant. Vi får inte lov att äta eller göra vad vi vill i bilen. Där är du väldigt pedant. Q. Kvalitet. Man får vad man betalar för. R. Resa. Det är någonting vi tycker är roligt. S. Städa. Det gör du gärna i ditt andra hem, men inte i vårt första hem. T som är 30. Det var någonting du inte trodde du skulle fylla. Och nu fyller du 60. I. Umgås med våra vänner. Det tycker vi om. V. Du är värdefull för mig. X. Exakt på samma ställe ska allting stå. Annars blir det jobbigt. Y. Yngre, det blir det inte. Och det är som du säger, 60 i kroppen, 20 i huvudet. Z.